Sverige har röstat och vi har ett resultat. Jag kommer nu utan inbördes ordning att berätta vilka tre par som har fått flest röster och som tittarna vill ska fortsätta sin kärleksresa. Det första paret som tittarna vill ska stanna i Love Island är... Agnes och Niklas. Hur känns det att höra det, Agnes? Åh, gud. Man känner sig så tacksam och glad. Och det känns så, så roligt och spännande. Hur känner du, Niklas? Jag känns helt sjuk. Jag är helt skakad. Det är jättekul, verkligen. Det andra paret som tittarna vill ska fortsätta sin kärleksresa är... Victoria Jakob. Skrämde jag dig, Victoria? Ja, jag är lätt skrämd. Men jag fick en chock. Hur känns det? Jättebra. Jag är så tacksam, verkligen. Och så glad. Jag förstår det. Hur känns det för dig, Jakob? Jag känner likadant. Jag är jättetacksam och det känns bara fantastiskt. Det tredje och sista paret som tittarna vill ska fortsätta sitt kärleksäventyr är... Sandra och Johan. Hur känns det att höra, Johan? Jaha, det trodde jag faktiskt inte. Inte? Nej, men alltså jag är jätteförvånad, men riktigt roligt. Sandra, vad känner du? Jag är skitglad, jättenervös, skakig, men det känns riktigt bra. Stå här till slut. Och det betyder ju då alltså att ni, Julia och Marcus, Karin och Viktor, har fått minst antal röster. Ett par kommer att dumpas från Love Island ikväll. Och det är nu upp till er andra att bestämma vilket par som ska få stanna kvar och fortsätta sin kärleksresa i Love Island. Så ni ska få ta en liten stund och gå iväg och prata ihop er. Så får ni komma tillbaka sen och berätta vad ni kommer fram till. Yes. Nej, det var ju ganska väntat. Eller att vi är den sitsen vi är i just nu. Ja. Någon som vill börja på det här? Alltså för mig är det ett jobbigt val, men det är ett enkelt val. Alltså jag tycker ju att Viktor och Karin, de har ju varit här jättelänge och har en extremt stark kärlek för varandra. Medan Julia och Marcus har ju precis lärt känna varandra. Känns det som att du och jag har en starkare relation än just Marcus och Julia. Så inte för att vara den, men jag känner mig ganska självklar. Mm. Ja, men faktiskt också. Nej, men det här beslutet känns ju jättejobbigt. Men då är vi alla överens. Mm. Yes. Mm. Yes. Ska vi köra? Då skulle jag vilja veta hur ni har tänkt och vad ni har kommit fram till. Och vilket av de här två paren som ni vill rädda kvar? Niklas? Yes. Det är ju aldrig kul att behöva göra ett sånt här val. Vem den är. Men vi är alla väldigt överens om att det finns ett av de här två paren som har kommit lite längre i sin relation och som vi tror på mer än andra. Så det paret som vi kommer välja att rädda kvar från Love Island är... Karin och Viktor. Nej. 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 Nej.
du hade inte velat stå bredvid någon annan än dig. Nej, det var spännande ända in i det sista. Karin och Viktor, hur känns det här? Ja, nej men jag är otroligt tacksam över att ni har röstat kvar mig och Viktor. Det känns verkligen, verkligen tack med hjärtat. De här två personerna står här uppe är helt fantastiska också, så lycka till med allt där hemma. Mm. Viktor, hur känner du? Det känns bra, men det är aldrig kul när en äkta vän lämnar såklart. Mm. Men, ja, det betyder ju då, Marcus och Julia, att ni är dumpade från Love Island. Ni kan komma och ställa er här hos mig. Ja, hörni, hur känns det här för er nu då? Nej, det känns helt okej alltså. Jag känner att jag ligger i lä när det gäller de här fina kärlekspalen. Nej, men alltså, titta bara på dem, voila. Det är klass på er. Nej, men jag är jättetacksam att jag ens fick komma tillbaka och jag fick 5-6 dagar här och jag älskar er alla. Alltså, ni är hur sköna som helst. Så jag har njutit varenda sekund, så jag är nöjd faktiskt. Ja, jag kan inte göra annat än hålla med. Alltså, det sitter verkligen så otroligt underbara och fina människor här. Och ni alla förtjänar verkligen att få vara kvar i final. Mm. Jag är så tacksam att jag fick komma in och dela denna upplevelse med er. Mm. Yes. Och vi är så tacksamma och glada att ni ville vara med i Love Island. Tack själv. Tack. Lycka till med kärleken. Tack. Tack. Och hörni, till er andra. Imorgon är det allvar. Yes. Då är det final av Love Island Sverige. Var rädda om varandra när vi ses då. Tack detsamma. Hej då. Hej då. Hej då.